Okej hörni. Två nyheter. Vi är på väg ut på jungfrutur och ska testa världens bästa Crescent 425 idag. Och nyhet nummer två. Världens bästa Crescent 425 kommer stå i entrén till Sportfiskemässan. Vilket betyder att undrar ni något om båten, vad som helst, så kan ni komma och snacka med mig. Jag kommer stå i Sportfiskarnas monter, kommer göra några framträden också, kasta lite beten och så vidare för ABU i kastbassängen på mässan. Hålla ett föredrag, kommer göra lite allt möjligt. Men som sagt, ni får gärna komma och prata båt med mig. Och målet med hela det här bygget, det har ju egentligen inte varit att visa exakt så här bygger man en båt, utan inspirera folk att upptäcka och bygga sin egen båt. Så ni får gärna komma och prata med mig om hur jag har byggt, och så kan jag hjälpa er med lite tips och idéer, visa vad som blev bra, vad jag skulle vilja ha gjort annorlunda på den här och så vidare. Men nu sticker vi och testar den här båten och ser vad den går för. Okej, vi är i vattnet. Äntligen, vi flyter för första gången i vår lilla båt. Full jäkla matta med elmotorn, säger jag bara. Okej hörni, då är vi ute och brassar för första gången. Och jag har ingen bränslemotor, jag har bara elmotor. Men vi kan se att den drar 44 ampere på full gas, den här motorn. Och då kan vi se också att det kommer ju hålla mer än... det kommer ju hålla hur länge som helst. Det kommer ju hålla mer än 2 timmar det här batteriet. Och min förra video när jag installerade det här, då var det ju så många som undrade, behöver man verkligen en batterimätare? Nej, man behöver ingenting egentligen. Man kan fiska från en barkbåt om man vill. Men det är oerhört bra, till exempel som idag, när vi ska ut och testa båten. Vi har bara elmotorn. Då är det smidigt att ha batterimätaren, så kan vi se typ hur långt vi kan köra. Vi behöver inte vara oroliga för att det ska bli eltorsk, så att säga. Det tycker jag är bra. Och det här som är med litiumbatterier och även med såna här batterimätare och sånt, tycker ju folk ofta är väldigt onödigt vid en första anblick. Men det kan jag säga till er att så var det också. Jag hade en elmotor, haft det över 10 år. Tyckte folk var jätteonödigt att man köpte min Kota Powerdrive för 10 år sedan. Och det har varit jätteonödigt att köpa grundvattensankare, bassbåtar. Men sen förändras sidan och så vill fler och fler ha det. Och det är inte onödigt. Det är kul. Det är bra grejer. Tycker jag. Nu ska vi installera given här. Sen ska vi försöka fånga en god abborre. Måste säga att det här känns ju väldigt bra. Det är stort. Ganska stabilt. Mitt kastdäck. Man får tänka på att det här med kastdäck, det kommer bli mycket stabilare i framtiden. När det sitter en bränslemotor där bak. Men den går ju ganska fort. Den går ju i... Vi ska se hur fort vi kan köra. Den svänger så mycket den här motorn eftersom jag inte har någon bränslemotor. Då har den ingen köl eller den är inget roder som gör att den svänger åt rätt håll. Men nu ska vi se, den går ju 3,3 knop den här motorn. Och det här känns ju väldigt bra. Det här känns väldigt bra. Tycker den ser helt grym ut alltså. Det här är riktigt gött. Jag är faktiskt inte på världens bästa sjö. Jag har bara åkt till en helt vanlig random sjö för att testa lite. Och det är ganska grumligt. Det ser väldigt svårfiskat ut här. Det är jättehögt vattenstånd nu. Överallt liksom. Så mycket vatten verkar bli lite grumliga. Men jag tänker mig att vi kanske kan smälla på med en liten abborre. Och jag har ju bara prövat abborre en gång förut i år. Och då var det ju ett drag som var fullkomligt överlägset skulle jag säga. Och det var det här. Power Swimmer i Electric Blue Chartreuse. Det var faktiskt så att jag fiskade typ hela dagen. Fick massa smågäddor. Fiskade inte hela dagen, men jag fiskade ett par timmar. Fick smågäddor. Grävde mig allt djupare i lådan. Och sen tänkte jag, men jag tar en sån här en liten Power Swimmer med platt svans. Jag brukar gärna fiska mycket jiggar med solida svansar. Typ liksom som den här Sickfishen och
pulskärd och så vidare. Men det är inte alltid det fungerar. Och så började ju få fisk då på dräkten nästan när jag började köra den här lilla powerswimmen. Tyvärr så var det ju en abborre som tog svansen till slut. Och då testade jag lite andra drag. Men jag fick inte ett jota mer på det. Så det var ju helt otroligt. Men jag testar här och ser nu. Och jag brukar ju generellt sett när det gäller insjöfisken här tiden på året. Jag börjar ju fiska i närheten av lekområdena egentligen så fort jag börjar fiska. Men det är ju lite annorlunda i år för att generellt sett när man snackar abborrfiske då... Jag brukar ju inte vara ute och fiska alltså på riktigt förrän i slutet av mars tidigast. I år är det ju början av mars och det är ju inte is på den enda sjö hemma hos mig så att det är väldigt, väldigt annorlunda. Men jag tror vi börjar med det här och vi börjar med den lilla powerswimmen. Och det är väldigt skönt att ha den här motorn. Ankra motor. Den behövs nog kalibreras den här. Men nu ankrar den. Ja, den ankrar helt okej, men man får ju kalibrera dem, då ankrar de ofta bättre. Och jag har ankrat upp här utanför en grundvik. Där brukar jag leka abborre i. Och så lägger man och tar dem här på kanten utanför. Och faktiskt så kan man ta dem på dybotten här. Det är ingen stenbotten eller så, utan det är bara en grundvik. Det är abborre som förmodligen lever mycket mitt ute i sjön. Kommer in, ställer sig här på dybottnen och frossar i sig lite småfisk medan den väntar. Abborrfiske inför leken, det handlar ju också väldigt mycket om vilken typ av vatten det är man fiskar på. Generellt sett skulle jag säga att det gäller att alltid fiska på abborren där födan finns. Honorna är ju sist på lekplatsen, de behöver ju inte vara på lekplatsen särskilt länge. Hanarna däremot, de kan stå på lekplatsen i typ 2 månader och liksom vänta på sin chans. Men så är det inte på honorna. Honorna, de lever ofta sitt normala liv. Och sen är det dags att leka, simmar in, träffar en hane. Och så släpper ju de romstrumpan på en gång. Det går ju väldigt fort för abborren att leka. Men här står vi alltså utanför lekviken och bara smashar jigg. Känns ju ganska trevligt tycker jag. Nej. Är det gädda eller? Hade hugg. Och kan inte se några bitmärken. Kan det ha varit borren som var där? Det hade ju varit mycket trevligt om det vore så. Men det kändes för hårt. Jag tror inte det var en abborre. Jag tror det var en gädda. Jag vet inte vad det här är. Vilket jäkla strike alltså. Jag vet inte vad det här är. Jag tror det är en abborre. Jag tror det är en fin abborre. Tänk om vi får inviga vår nybyggda båt med världens fina abborre. Det här är en abborre. 1000 kronor till första tittaren om det inte är en abborre. Som kommenterar. Jajebulle. Det var en mycket fin abborre. Går vi ner här i landningsgropen på båten. Hej på dig lilla abborre. Ska vi se. Jag tar en sån. Kolla här alltså. Den var fin. Jag har ingen fisk hemma. Men för den här abborren var så trevlig och hälsade på i min båt på den här powerswimmen ska jag inte äta upp han. Han var bra storlek annars. Hej svejs på dig. Och det där var ju inte dumt. Lerbotten utanför Lekvik. Som sagt, jag har inte ens bränslemotor på båten. Jag har bara elmotor. Och jag har ju min den här trevliga batterimätaren som nu visar att jag har 87% kvar.
kommer kunna fiska här. Jag kommer kunna ta mig hem. Jag vet vad som händer. Jag har ett kraftfullt batteri. Jag har koll på energireserverna. Och jag abbar den på spåren. Ser ni liksom vilken grymmingbåt det här är alltså. Kan ni tänka er att vi har byggt ihop den här båten från noll och ingenting. Köpt det nödvändigaste. Och fått en riktig jäkla fiskemaskin. Med tokschyssta fiskeplattformar, features, möjlighet att trolla och så vidare. Och den verkar ju faktiskt hålla tätt och så vidare. Vi ska kolla sen när vi kommer in inspektionsluckan och sånt. Så att det inte läcker in någonstans i skrovet. Men det borde det inte göra. Men man vet ju aldrig. Men vad trevligt. Den första fisken i båten blev en abborre. Kan vi få en till? Får vi se. Tja. Jag testar lilla båten lite. Ja, det funkar bra. Nej, jag kör bara elmotor. Kör jag. Ja. Ja, jag har fått en borre typ. Den är jävligt schysst faktiskt, den här 425-man. Och där är den till, den jag missade. Där, nu har jag en. Vad bra det här. Ja. Jo, den var inte så stor. Den var typ så här 2-3 hektar kanske, men det är en fisk. Borre på igen. Gött. Flytta mig lite, mitt ställe. Och det är också, alltså det är inga dåliga borrar här, det tycker jag inte. Det är en till fin borre. Och det är ändå så, alltså den här powerswimmen. Alltså det är dåliga förutsättningar. Det är kallt, det är blåsigt, det är eländigt. Men en liten powerswimmer på botten verkar kunna leverera dem. Big time. Vilken jävla abborre. Another one bites the dust. Another one bites the dust. En fin till borre alltså. Fasiken vad gött alltså. Måste ju säga att det känns ju väldigt trevligt att mitt det här båtbygget snart är i hamn. Det här var ju en till abborre. Som var mycket fin. På den lilla fina powerswimmen. Kan ju inte bli så mycket bättre. Kan inte bli så mycket bättre. Här är en fin borre. Här är en fin borre. Det tog lång tid att gigga upp den här alltså. Så en sak som är väldigt skönt med den här sortens motorbrunn. Det är ju att man verkligen kommer bak här till borrarna. Eller gäddorna. Eller vad man nu har. Kolla på den här. Den här släpper vi. Den här ska vi inte äta upp. Det här är en big perch alltså. Det är ju typ börjar närma sig 40 cm i alla fall säkert. Återigen vår lilla goda jigg och vår goda lilla abborre som vi ser här. Den är ju mycket kräftor i den här sjön. Och abborrar, de kan ju få blodröda fenor av att äta till exempel kräftor. De kan också få av att äta andra vattendjur, alltså kräftdjur, typ plankton i vissa sjöar. Det är inte fallet här, utan här äter de kräftor. Och det här är ju bara en fantastisk fisk, måste jag säga, som vi ska släppa i nu. Hej på dig, din lilla abborre. Och jag vet inte vad vi ska säga om det här, alltså. Jag har fiskat en timme ungefär. Här är början på mars. Inte det fisket jag brukar hålla på med. Är ju typ, det är så här kallt, det är mulet, det är högt vatten i den här sjön. Mycket, mycket högre än vad jag någonsin har sett. Mycket grumligare än vad jag också någonsin har sett. Men jag tror faktiskt att fisken är typ den brukar vara. Bara att den är ganska svår att fånga. För som sagt, när jag fiskar häromdagen med min Comanche, det var inte här då, men jag hade ju enorma problem alltså att få abborre. Tills jag satte på powerswimmer. Då började jag få dem. Och jag tror att det är lite så det fungerar. Fisken står den brukar. Den är inaktiv. Och man måste träffa den med någonting alldeles extra.
Och just nu är det power swimmer, liten power swimmer i den här lime trösfärgen. Fick man svansen av biten? Vad är klockan nu? Ja, den är 5:20. Vi gör faktiskt så här. Vi har faktiskt kört nu i, måste jag ha varit en timme, kanske lite mer. Sticka hem. Och så säger vi att grundtestet här är ju klart. Och det som jag ville se, som sagt, det var bara om båten funkade som den skulle. Och jag tycker det funkar jättebra. Allt det här funkar bra. Funkar bra med spöhållare. Funkar bra med mina olika fack. Det funkar bra här med de här olika styrgrejerna. Funkar bra med LED-ljus. Nu drar vi hem. Nu står man på gasen här och brassar hem de här kilometerna vi körde. Och vi har 67% kvar. Det betyder att vi har förbrukat 30% av 100 ampere. Alltså vi har förbrukat 30 ampere. Och hade vi haft ett typ 70 amperes blybatteri, då hade den varit nere i halvladdning nu snart. Då hade det varit dags att stanna. Och det är därför som det är en så dålig idé att ha ett blybatteri på typ 70-80 ampere som många har. Jag har liksom varit ute och fiskat en och en halv timme idag. Visserligen har jag bara elmotorn. Men det går rätt fort att dra ner batterierna om man ligger så här på full gas. Nu behöver man ju inte ligga på full gas, men det är ju ganska skönt att komma framåt. Ganska skönt att slippa bry sig, tycker jag. Att ha den här överkapaciteten som jag har. Och det är också skönt att ha koll på förbrukningen som jag också har i min mätare. Kom igen nu, elmotorn. 3 knop går det. Bara någon sorts... Det är bara någon sorts lav på det här berget liksom. Okej. Okay. I'm off. Okej, okay, så här ser det ut alltså. Vi bygger en fiskebåt. Eller vi... Visst är den cool, båten? Jag tycker faktiskt den blev ganska snygg. Och jag tycker designen på den framförallt är fantastisk. Alltså, kastdäck fram. Och så de här små tofterna här bak. Och så stora utrymmen att stuva undan prylar och rena med andra. Det är väl ingen dålig design det här, så att säga. Tycker jag inte. Tycker den blev mycket bra. Jag är mycket nöjd. Jag kan säga att det här med båt, det går nog inte att få för pengarna, tror inte jag. Jag tror faktiskt inte det. Det går inte att få mer båt för pengarna än där.